Tidigare i kvällen Cyber så diggade popgruppen Robot musiken till de gamla Commodore 64-spelen. Men själva spelen är också fortfarande helt överlägsna. Ja, det tycker i alla fall ett gäng i Borås som har startat en Commodore 64-klubb. Vi befinner oss långt bort från Pentium-hysterin. Långt bort från MMX-datorernas värld. Vi befinner oss på en plats där joystickarna bara har två knappar. Det är en helt annan sak än att sätta igång en vanlig dator. Man trivs med det. Man vet att det är spelkänsla. Den kan ju nästan ingenting. Och det är det som är så häftigt. Man sitter och spelar med 16 färger istället för 16 miljoner. Det är här de håller till, på Viskastrandsgymnasiet i Borås, föreningen C64 Forever. Här finns det bara 64-or, godis, gamla tv-apparater och datortidningar som är 10 år gamla. Och det är här inne de träffas och pratar 80-tal och ägnar många timmar åt att spela gamla spel. Alla har dammat av sina gamla 64-or och plockat fram dem ur garderoberna. För ingenting kan jämföras med en gammal hedlig C64. Ja, tryckkänslan i tangentbord på en Commodore är ju oslagbar. Liksom. Det finns ingen dator som har samma tangentbord. Den är lite äcklig i början. Den är lite äcklig så, men man vänjer sig. Och har man börjat med en Commodore, då sitter det där resten av livet sen. Så fort man kommer och sätter sig vid en Commodore och känner tryckkänslan och var på knapparna och knappar lite. Så. Det är liksom det här klickljudet och... Det är liksom lagom mycket motstånd i tangenterna och de är lagom placerade. De kan vara lite höga ibland, men det beror på lite från Commodore till Commodore. Det är skönare helt enkelt. Det är mycket... De andra tangenterna, jag gillar inte det riktigt. Det är inte min stil. 87, 87, vart tar vägen nu? 87, 87, vart tar vägen nu? 64 har hela 64 kilobytes RAM-minne. Det är en rejäl 8-bitars och 1 megahertzare som saknar en egen hårddisk. Men vadå? Den har ju en läcker kassettstation. Ska man spela ska man göra det på en Commodore. För det är där alla spelidéer och allting kommer ju från Commodoren. De nya spelen, det blir bara mer effekter och större spel och för mycket onödigt tjafs. Det kan vara filmsekvenser på en minut liksom för att komma till nästa bana och sånt är så onödigt. Här kommer du direkt, här finns det en äkta spelidé bakom. Man behöver inte läsa 220 sidor manual först för att komma igång ett spel. Om man ska kunna alla funktioner utan. Här är det bara liksom tuta och kör direkt. Och här har ni spelet Arkanoid från 84. Och vem minns inte BC Quest från 83? Eller fantastiska Bold Dash från 89? Och här har ni... Oj. Det tar en 3-4 timmar att köra igenom ett spel då. På en PC så tar det ju flera dagar då att köra igenom, men det är inte riktigt samma ändå. Här kommer vi hit på rasterna så kör vi några banor och sen pausar vi. Så går vi in på lektionen och så kommer vi hit på rasterna och så kör vi några banor till. Och sen till slut så har vi varvat spelet. Och det är liksom, det blir glädje när man klarar varvat ett sånt gammalt spel. Mellan spelen är det kul att läsa om tiden då en 20 megs hårddisk kostade 4000 spänn. För det finns ju tid till annat när datorn inte stressar på. Du har ju den här liksom... Om vi säger att man ska köra igång något riktigt maffigt spel på Commodore. Då sätter du igång det. Så börjar den ladda från bandstationen eller från diskettstationen. Så går du ner i kafeterian och köper en kopp kaffe. Det hinner du liksom. Och sen när du kommer tillbaka då kanske den precis har laddat in spelet också. Så står den fortfarande och laddar. Det kan man inte göra med en ny dator. Det säger suck. Så är du inne liksom. Man väntar på något gott helt enkelt. Och den som väntar på något gott väntar ju aldrig för länge som de säger. C64 Forever har cirka 15 stycken 64-or och en av dem är kopplad direkt till en krukväxt och fungerar som en bevattningsapparat. Man kan gå ut på semestern och sen står den blomman där och så blir den vattnad lagom så. En liten krets känner av fuktigheten i krukan och styr en pump som ger krukväxten rätt mängd vatten. Ja, man slipper ju muta grannen. Det är mycket billigare längd. Ja, hela grejen är att det är sån nostalgi tycker jag. Man satt inne på sommarloven och spelade spel hela tiden och morsan klagade på att man inte gick ut och sånt.
laddade in Pirates, eller Pirates som man sa då, och vann. Tog en halvtimme så fick man inte röra joysticken eller någonting, för då kunde det bugga ur och fick man ladda in det igen. Ja, men det var då liksom, man gick inte så långt till skolan, det var inte så mycket läxor och det var den gamla goda tiden helt enkelt. Det var bättre förr. 87! Jag är datanörd. Helt klart. Det står datanörd i titeln på telefonkatalogen, så tycker jag själv. Men jag är en stolt datanörd.